Hej, jag heter Martina och jag läser magisterprogrammet i ledarskap. Det är ju så att samhället förändras ju i snabb takt nu, och det innebär att organisationerna också måste göra det. Med hjälp av den här utbildningen så kan du ta hjälp av aktuell forskning och få ny kunskap hur du ska bemöta dessa förändringar. Men jag har sökt den här utbildningen för jag vill fördjupa mig mer i ledarskap och organisation. Och just nu så jobbar jag som konsult på ett företag i Göteborg och möter då olika organisationer. Och därför tycker jag det skulle vara intressant att få lära mig mer om hur organisationer fungerar och vilket ledarskap som kan fungera. Men också ta till mig vilken ny forskning som finns och hur man arbetar med de frågorna just nu. Du, jag tänkte vi skulle träffas. Har du tid nästa fredag? Utbildningen kommer förutom ledarskap innehålla kurser mot verksamhetsutveckling, digitalisering och medarbetarskap. Men då säger vi det. Jag skriver in klockan 1 här. Kan vi bli den där kommunen som faktiskt klarar av det här? Att vi ska kunna bli 11 000 invånare 2030, det är jätteviktigt. Att vi går framåt här. Jag heter Sofia och jag är kommunchef i Mellerus kommun. För mig är det en fördel när jag rekryterar chefer att ha personer med akademiska kunskaper inom ledarskap. Vi behöver personer som har förmåga att kunna utveckla vår välfärd efter morgondagens behov. Arbetsintegrerat lärande i utbildningen ger mig möjlighet att ta mig an de svårigheter och utmaningar som de snabba förändringarna i organisationen ger mig på jobbet. På så sätt kan jag få ny kunskap och kunna praktiskt tillämpa det som sker i forskningen just nu.